Idag tänker jag en skitrolig video som handlar mycket om min framtid och även kanske din. Jag har en kanin som låter fortfarande. Och ni som undrar, nej jag har inte en kanin. Alltså jag har en kanin men den är på lån. Mamma och pappa är på semester så jag har hand om kaninen. Jag ska plugga i höst. Alltså jag ska plugga i höst och inte till vad som helst. Utan jag ska plugga till makeupartist. Hårstylist. Göra fransförlängning och spray tan. Och ni bara, what? Och jag bara, ja! Ni vet att jag pratar om detta för ett tag sedan. Och jag har fått chansen att göra detta nu. Och det är på makeupstudion. Och det är färg, om ni kommer ihåg, ni borde veta färg. Alltså det finns ett sminkmärke som heter färg. Och de har liksom College of Makeup and Hair. Alltså en makeupstudio helt enkelt. Och den linje jag ska gå på är liksom makeup och hår, fransar och spraytanning. Så jag kommer liksom få 4 diplom om jag klarar dem givetvis. Förstår ni vilken möjlighet att det är? Alltså en del kanske bara gör makeup. Och då är det väldigt initial på makeup, alltså smink. Men jag ska liksom förhoppningsvis få 4, nej inte botten. Jag ska förhoppningsvis få 4 diplom vilket gör att jag kan. Alltså jag kan jobba på vilken salong som helst sen typ. Och göra fransar, spraytan, smink, håruppsättningar. Alltså förstår ni? Att om jag blir jävligt grym på det där. Då har jag hela mitt bröllop klart. Alltså jag behöver inte göra något annat. Alltså det är bara liksom spraytanna mig själv. Fixa mina lösögonfransar eller vad fransar. Och smink och sen sätta upp mitt egna hår. Hallå! Denna utbildningen gör jag tillsammans med makeupstudion och färg. Förstår ni? Så att det är ett samarbetsvideo okej. Okay. Så ni inte bara tror att jag sitter här och gör smygreklam. För det är väldigt många som tror det ibland. Jag nämligen har kollat in denna så himla länge. För jag har sett så många som har gått på den här utbildningen. Helene Torsgården. Annika Englund heter hon så. Hon som var med Big Brother först men håller på med YouTube just nu. Och de har liksom jobbat med Makeup Store-kampanjer och Lars Wallin. Hallå. Ja, alltså drömmen. Alltså när man jobbar lite nu här, jag kommer jobba liksom i vilken salong som helst om jag vill. Men jag kommer även kunna liksom jobba inom tv, reklam, fashion, alltså så sätt. Så jag kommer även få lära mig hur man liksom gör tv-smink och sådana saker. Vilket det är lite annorlunda jämfört med vanligt smink. Nu har jag väl ändå en ganska ok grund att veta hur man gör lite. Men alltså, man kommer få lära sig så mycket nya tekniska grejer. Alltså och det bästa är med den här utbildningen som jag tycker är att man lär sig inte bara om smink. Utan du kommer även få lära dig om företag. Alltså hur du driver ditt egna företag typ. Research och så vidare. Alltså för att varje uppdrag kanske du behöver veta massa grejer. Hur du ska göra och så vidare. Allt sånt kommer du få lära dig. Den här utbildningen finns i Stockholm, Malmö och Göteborg. Och jag ska flytta till Göteborg. Och ni bara, va? Ska du flytta? Ja, jag ska flytta till Göteborg. Och jag vet inte vart, jag vet inte när. Jag är uppenbarligen innan. För kursstarten för denna i Göteborg är 1 augusti. Jag kommer komma lite mer till det. Men jag vet inte riktigt hur jag ska bo där. Jag håller på att leta lite rum och sådana grejer. Så har du något rum över till mig så kan du kontakta mig. Hade varit svinkul för mig. Du får en YouTube i ditt hem. Nej men så att jag har tänkt att jag ska alltså veckopendla. Så jag ska vara där måndag till fredag. Och sen ska jag åka hem på helgerna. Den här kursen är i 12 veckor. Den utbildning jag ska gå heter Hair Makeup Artist. Och den börjar 1 augusti, alltså 1 augusti i Göteborg. Är du sugen? På att gå på den här utbildningen så får du hela 5000 kronor i rabatt om du kontaktar dem senast den 15 juli. Så det är inte så lång tid kvar. Så kontakta dem, uppge mitt namn så kommer du få 5000 kronor i rabatt. Och det finns fortfarande några platser kvar så alltså skynda för då kan man även få gå på utbildningen med mig. Och alltså man får ju boka en intervju med dem självklart så det är inte bara så att du kan liksom slänga pengar och här vill jag gå. Utan du får boka en intervju, de kommer prata med dig. Se om du är lämpad för detta och så vidare. Men för 5000 kronor har ni uppe i mitt namn när ni bokar en intervju. Men som sagt, innan den 15 juli. Och vet ni vad jag typ hade nästan helt missat? Men man kan få chansen att åka och göra praktik i New York, Sydney, Melbourne, London. Jag måste se så att jag inte missar allting. Nej, det är de. Jag hade ju varit så jäkla nervös att göra en praktik där. Men det hade ju varit en sån sjuk upplevelse. Alltså hur fränt hade det inte varit att åka till New York. Eller Sydney. Eller nej, alltså alla städer har ju varit så fruktansvärt häftigt att göra praktik på. Och som sagt, det är ju färg. Ni vet kanske färg. Alltså om jag visar så. För det här är läroboken. Och nu rör jag min mikrofon igen, sorry. Här är läroboken. Och jag fick hem denna för ett tag sedan. Och alltså seriöst. Allt du behöver veta om smink står här i. Alltså allt. Så ser den ut. Och
jättefärg då, som sagt, som jag sagt 1000 gånger. Och de använder sina egna produkter i den här utbildningen, vilket jag tycker är skitgött, för att då får man verkligen inblick exakt hur alla produkter är. Och även kanske vilka som passar mig och inte passar mig. Alltså sådär, förstår ni? Färg har jag provat sedan tidigare, och det jag har provat hittills tycker jag är svinbra. Så jag är jätteexalterad på att prova allt deras smink. Nej men alltså seriöst, den här jag har suttit och bläddrat den här ett tag. Och den här kommer vi använda oss av på utbildningen. Så ja, så här ser den ut. Så som sagt, jag ska bli makeupartist, hårstylist, fransförlängnings, chauffräs och spraytanning grej. Jag vet inte vad det heter när man håller på med såna grejer. Jag ska i alla fall få 4 diplom, förhoppningsvis, om jag klarar allting. Och jag ska flytta till Göteborg. Bara det är en jättestor grej för mig. Och ni bara, men hur gör du med ditt jobb, Natalie? Jag har faktiskt sagt upp mig. För att det här är en chans jag aldrig kommer få hela mitt liv igen. Så att jag har sagt upp mig och ska göra det jag tycker är kul. Och älskar. Så nu börjar ett nytt kapitel i mitt liv. Och 1 augusti börjar jag, som sagt. Och som sagt, vill du också börja med detta på den här utbildningen, så får du kontakta dem. Jag kommer länka allting i beskrivningen. 15 juli, som sagt, är sista dagen ni kan höra av er till dem. Så hör av er, uppge mitt namn, Natalie, så får ni 5000 kronor i rabatt. Hallå, passa på, 5000 kronor, vet ni hur bra det är. Men har du ett litet kryp in någonstans, så kan du jättegärna kommentera det, så jag kan få bo någonstans i Göteborg också. Alltså jag är så exalterad på detta. Alltså ni fattar inte. Det här är verkligen en dröm för mig. Och det bästa är att jag kommer göra massa videos om denna. Jag kommer visa exakt vad jag får för sminkprodukter. Jag kommer visa mina dagar i skolan. Jag kommer visa olika tutorials. Alltså hur gött kommer inte det bli. Ni kommer vara med mig på allt. Hela denna resan kommer ni få vara med mig. Det var allt för denna videon. Tack för att du är helt underbar och bäst. Tack för att du kollade på denna videon. Tumma upp detta om du är lika exalterad som jag är. Woo! Alltså jag kan inte, min pojkvän har börjat snart få snedspel på mig för att jag sitter och pratar smink hela tiden nu, och han bara, I don't care. Whatever. Tack för att du kollade. Jag älskar dig. Kom ihåg, jag kommer länka allting här nere. Vi ses i nästa video. Ciao!